Jag ska väl, jag vet inte så jag ska kunna börja det här. Men jag satt bara på vägen hit i bilen och lyssnade på Lilla Nisse av Einar. Där han pratade till sitt yngre jag. Och jag vet inte, jag känner bara att det är dags för mig att börja prata till yngre där ute på ett sätt också. Som jag hoppas kan vara stöttande eller hjälpande. Eller bara känna att andra kanske har varit i samma position också. Och jag får många frågor, ofta. Varför filmar du inte din mamma? Varför är din mamma aldrig med på dina videos? Vart är din mamma? Du vet, frågor på frågor på frågor på frågor om min mamma. Och det är väl någonting jag har undvikit. Alltså, länge kan man säga. Att egentligen svara på det. Jag har inte känt att jag har varit där. Kanske mentalt att kunna prata om det till den skaran som faktiskt tittar just nu. Och det har i många år till och med varit svårt för mig att bara prata med mina vänner och så om just min mamma också. Då varje familjs historia är en egen och de gör allt de kan för att förstå såklart. Men vissa saker känns det som att man aldrig riktigt kommer kunna förstå om man själv inte har varit där. Och av den anledningen har jag inte alltid valt att prata om det då man har känt sig lite nästan oförstådd i vissa saker. Men jag tänker att det är dags att berätta min historia om min mamma. Den här historien går tillbaka till 2010 ungefär, när jag var 10 år gammal. Och vi bodde, jag, min pappa, min mamma, min bror, fullt frisk familj, fullt fungerande när det gäller allt, stöttning, kärlek, engagemang för varandra. Vi hade det helt enkelt bra, vi var en bra, fin kärnfamilj om man kan kalla det så. Min mamma har alltid varit tuff, förstår mig rätt. Hon har varit en... Alltså min mamma, hon har alltid varit en soldat kan man säga. Alltså hon var tuff, hon var hård, hon var envis. Ni vet, hon var allt och lite till än man kunde vara. Och absolut, hon har alltid varit tuff i hemmet också. När det gäller mot barnen eller när det gäller att köra över min pappa på sitt sätt. Och när det gäller att hålla rent hemma. Du vet, hon vill alltid ha det rent hemma. Men under den här tiden då när jag var 10 år gammal så var det som att vissa saker började gå över en gräns. Och det kunde exempel vara bara att ett glas står fel eller att en skåplucka är öppen eller att man har glömt och tagit bort en grej. Du vet, det kunde vara såna här små saker som gjorde att typ, hon blev så arg att hon höll på i princip explodera. Det kunde vara så illa att vi började tjafsa i bilen. Vi säger att pappa kör, att jag och morsan blir så arga att någon av oss skriker bara stanna. En gång kunde det vara hon som lämnade vägen och går flera kilometer för att ta sig hem för att man kunde inte vara kvar i bilen. Nästa gång kunde det vara jag som skriker till pappa stanna bilen nu på grund av att hon och jag bråkade så mycket att hon bara stack ur bilen. Och du vet, pappa började lägga märke till de här sakerna också, att det började spåra ut någonstans, att varje liten grej blev så stor i hennes värld. Och det var väl då i samband också att bara i månader efter det här att man började lägga märke till det under den här perioden att hon började få konstant huvudvärk. Det var sån huvudvärk att migrän kanske man kan kalla, att hon hade så ont att hon fick gå och spy. Hon hade så ont till exempel på julafton när hela släkten var över att hon fick gå lägga sig i sitt sovrum. Hon kunde inte ens stå upp för hon hade så ont i huvudet. Och den här huvudvärken fortsatte och fortsatte och fortsatte. Och till slut så tog ju mamma och pappa beslutet att åka in till sjukhuset. Och det gick så långt på testerna och allting att de ville röntga hennes huvud då för att se om det var någonting. Och det första man ser då på de här röntgenbilderna är ju då att det är en tumör i huvudet lika stor som en pingisboll. Och det första man gör med då hjärntumörer och cancer är ju att man börjar behandlingar på en gång. Och det var så här, alltså att jag var 10 år gammal. Jag förstod inte själv så mycket mer än att jag bråkat med mamma mycket. Du vet, man är ung. Absolut, man kan förstå. Men man är väldigt ung ändå. Man har precis lämnat barn. Men man har inte kommit in tonåren för att förstå miljön så mycket. Och jag minns bara att pappa försökte förklara att mamma blev sjuk. Och liksom den stora förändringen för mig var ju att
Mamma var ju tvungen att ligga inlagd i veckor för operationer. De gjorde ju operation direkt för att ta bort det här och cellbehandlingar. Och jag menar, det var ju stora... Jag kommer aldrig glömma den här första gången då efter operationen som jag ska hälsa på henne då. Från att se henne fullt frisk på vad jag trodde var fullt frisk då, till att jag kommer in på sjukhuset. Min moster sitter bredvid henne och hon har liksom, min mamma då lindat, de har lindat hela huvudet på henne för hon är ju nyopererad. Och det var så här, se henne så skör på något sätt, på något jag aldrig har sett. Hon var den här soldaten, hon var den tuffa, hon var den som aldrig gav sig. Och där helt plötsligt ligger hon svag helt plötsligt. Och det var svårt att förstå, ta in på något sätt. Utan då i den stunden gick det nog inte riktigt att ta in. Utan det var veckorna efter som hon fick ligga kvar på sjukhuset. Vart var hon hemma som skulle laga mat? Vart var hon som brukar hämta mig? Vart är hon som jag brukar ringa hela tiden när det går bra i min tennis? Vad är hon som jag åker och shoppar med eller varje fredag går till Vällingby centrum med? Vet, vart är alla de här små, inte presenterna men gåvorna? Du vet, en mamma är en mamma. Oavsett hur mycket en pappa försöker göra, en mamma kommer alltid vara en mamma. En mamma kommer alltid lägga till de här, lägga märke till de här små sakerna. Man säger att när mamma är 10 år, och min vän har det där Pokémon-kortet, hon snappar upp det. Hon kommer nästa fredag med det här Pokémon-kortet efter man har kämpat på en bra vecka i skolan. Här Carolina, här, ta det här Pokémon-kortet, det förtjänar du. Vet, mammor snappar upp saker på ett annat sätt. Och det var väl typ små saker när man började lägga märke till nu när hon hade varit borta inlagd i flera veckor på sjukhuset efter sin operation. Till slut får hon nu komma ut från sjukhuset efter hon har blivit klar. Hon fick infektioner i huvudet, infektioner i såren, och till slut så får hon komma ut. Men du vet, hon var stark som sagt. Hon gjorde vad hon kunde, allt hon kunde, för att till slut efter bara några månader gå tillbaka till sitt jobb. Gå tillbaka till att köra bil. Och vi trodde att det var på bättringsvägen. Att jag trodde inte att det här var en dödsdom, om man kan säga det så. Pappa hade förklarat det, vilket kanske var fel av honom, säga att det bara var en sjukdom. Och han förklarade som att det var en mild variant av cancer hon hade fått, vilket egentligen inte riktigt var då. Men jag förstår honom. Jag är 10 år gammal. Det är min mamma. Det är så här, vad ska han möjligtvis säga? Det är klart han vill ge mig bästa förhoppningarna, men det är lätt att säga saker efterhand. Men och då går det till en dag där hon ska köra mig hem från min tennismatch. Jag har varit och spelat match och hon ska köra hem. Och jag märker när hon kör bilen att vi närmar oss räcket åt sidan mer och mer och mer. Det här är då vid motorväg, 100 km i alla fall i timmen. Och jag frågar henne då, mamma, vet du vart du kör någonstans? Och det enda hon gör är nickar. Hon svarar inte med ord, hon nickar bara. Och till slut, vi kommer närmare och närmare. Och till slut smäller det ju bara. Bilen smäller i sidan och det är ju min sida. Och jag bara kliver ur bilen. Jag har för första gången i mitt liv, och kanske en av de enda gångerna jag har känt det också, fått kommit i ett chocktillstånd. Jag vet inte hur jag ska reagera. Jag går runt och hela min kropp för första gången, för första gången bara skakar. Och bilar stannar ju runt omkring. Och hon säger ingenting, bara jag bara, mamma, mamma, du vet, hon säger ingenting. Hon sitter bara och tittar rätt fram som om det inte fanns någonting bakom. Det var som att själen i den stunden vid den krocken lämnade henne. Och vi får åka till sjukhus. Tack gode Gud har vi klarat oss, eller jag klarar mig så bra. Och hon egentligen utan utvändiga skador klarade vi oss. Hon blir inlagd på sjukhus igen. De gör behandlingar och då ser att cancerna börjar sprida sig igen. Och efter den dagen var det som att det var sig aldrig likt. Hon kunde aldrig gå tillbaka. Hon var som en rätt ut sagt grönsak i sängen som inte kunde göra någonting. Och du vet, de gångerna hon kom upp och fick tillbaka sin lite talförmåga var det som att på riktigt demoner kom och tog över hela hennes huvud. Det var som att hon kunde komma till mig och säga, Carolina, kom. Jag kommer till henne. Och det första hon säger från ingenstans, kom, jag ska slå dig. Och du vet,
Jag har aldrig varit med om något liknande. Min mamma har inte varit den som slagit mig på det sättet. Hon må ha varit tuff, men hon har aldrig varit den som slagit barn på det sättet. Och hon har aldrig haft ondska inom sig. Hon har aldrig varit på det här. Och för första gången i mitt liv kände jag riktig rädsla. Vet, jag var rädd för min mamma. Det gick så långt att hon till slut, till och med när hon kom upp från sängen, de få gångerna att hon inte kunde gå till köket och hämta bara en kniv. Och du vet, min pappa var ju så orolig att hon har ju tappat förståndet. För det satte sig i hjärnan. Det är skillnad om det sätter sig i resten av kroppen. Du tappar inte förståndet på samma sätt. Men det värsta stället, tumörkancern, kan sätta sig på i hjärnan. För du ser sidor av folk du aldrig trodde du någonsin skulle kunna se. Eller du trodde ens fanns. Så att hon ena dagen då, som sagt, går runt med en kniv i huset. Pappa blir så orolig att han vill inte att jag stannar där. Han får skicka mig till min faster och hans syster för att jag ska bo där några veckor tills det lugnat sig. Och jag fortsatte ju då bara försöka leva mitt liv så vanligt som det gick. Det var ju min pappas önskan att Carolina, vi kan inte göra någonting åt situationen så som den är just nu. Utan vi får försöka leva våra liv så vanligt det bara går. Och det var mamma hade önskat. Jag vet att hon inte är närvarande nu på samma sätt som innan. Men det enda hon önskar är att vi fortsätter göra våra rutiner som vanligt. Och fortsätta försöka leva våra liv. Och tiden gick några månader till. Och till slut, hon blev sämre och sämre och sämre. Och dagen kom. Kroppen klarade helt enkelt inte mer. Kroppen sa, det går inte mer. Och hon lämnade oss bara cirka ett år efter vi fick beskedet att hon var sjuk. Och den dagen pappa kom ju bara till mig och sa att Carolina, mamma finns inte med. Och jag tror ett liv, en familj, blir aldrig detsamma efter en sån sak. Det är som jag sa innan, en pappa kan vara pappa, men mamma kommer alltid vara mamma i familj. En mamma kommer vara en stomme, men mamma är stommen i familjen. Och efter en sån sak var som att alltså allt än idag har varit så annorlunda. Du vet, jag skulle precis börja mina tonår när det här hände. Pappa gör allt han kan, förstå mig rätt. Han gör allt och lite till för att vi ska kunna ha det så bra som möjligt. Fortsätta leva våra liv. Jag menar, det som han har sagt, vi kan inte bara stanna våra liv för att det händer. Det enda hon hade velat och ville var att vi skulle fortsätta. Hon ville att jag skulle fortsätta spela min tennis, vilket jag gjorde fullt ut. Men du vet, det var dagar där jag kunde gå in på till exempel min tennisbana, var min frizon. Att jag bara kunde ställa mig på riktigt och gråta. Och än idag, 10 år senare, jag är 23 år gammal idag, så kommer det stunder där jag äter upp en. Vissa dagar det kommer, det händer att jag blöder idag. Och det är bara det vi kommer fram till, att jag är inte vandrande glädje spridaren och fylld med energi varje dag. Det finns dagar, de är inte lika ljusa. Jag vill bara informera att det finns andra än er där ute som kanske går igenom den här situationen just nu. Att det kommer finnas dagar man får vara ledsen. Man får vara ledsen, du kommer vara ledsen. Det går inte att ändra något åt det. Du har förlorat det finaste du har kanske. Det kan vara syster, bror, mamma, pappa. Men det finns fler där ute som går igenom samma sak. Du är inte ensam. Och det kommer också ljusare dagar. Tro mig, jag har varit där 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 år gammal. Och jag såg mörker. Jag såg inte ett ljus i tunneln. Men det finns verkligen ett ljus i tunneln och det går att må bra efter. Och jag vet att för föräldrar också där ute som kanske går igenom med samma sak har barn, att försök bara vara med barnen så mycket som det går. För det enda jag ville ha i den stunden var min pappas stöd. Och han gjorde allt han kunde. Och det är väl därför vi har det bandet vi har idag också. Var bara där, spendera tid. För det värsta som kan hända är att vara ensam. Att känna sig ensam. Och
absolut, jag ser inte att min pappa kunde vara där i alla stunder. Han hade kanske kunnat gjort saker annorlunda, kanske lyssna lite mer då. Och det är väl någonting vi har lärt oss idag, att prata med varandra på ett annat sätt. För att jag sa inte, pappa jag kände mig ensam när jag var 13, 14, 15 år. Utan det är någonting jag har lärt mig sista åren, och därför vår relation har varit bättre. För att när jag kom upp till 17, 18, 20, det var som att min pappa slutade lyssna. Det var som att han tänkte kanske nu hon är tillräckligt stor för att inte klara sig på egen hand, men hon kanske inte behöver mig. Jo, föräldrar där ute, det spelar ingen roll hur gammal man är, har man gått igenom en sån här sak tillsammans, ni behövs. Och det är samma sak för barnen, alla unga där ute som kanske går igenom det här, har förlorat en förälder eller någonting. Ta vara på dem ni har kvar, spendera tid med dem. Och det är så här, jag vet folk där ute inte kanske uppfattar vad man har kvar, och det är svårt att uppskatta vad man har innan det är borta. Det är inte, jag ser det i naturen, men det är lite så människan fungerar. Och därför jag ger ett tips: umgås med familjen, var med familjen, spendera tid med varandra. Det behöver inte vara att ni gör någonting, gå en promenad tillsammans. Men ta vara på varandra bara. Det är den enda tips jag har, att våga prata med varandra, våga lyssna. För mig var det att jag kände när jag blev, eller att min pappa inte lyssnade. Och det är något han har fått lära sig att ändra på idag, att faktiskt lyssna. Och jag var tvungen att säga rätt ut till honom: vet, pappa, jag känner inte att du lyssnar, jag känner inte att du är där. Och det tog cirka kanske 1-2 år innan han faktiskt började lyssna och höra vad jag har att säga. Och det viktigaste jag har, våga kommunicera med varandra i familjen, våga vara där för varandra. Det är det finaste vi har varandra, och man vet aldrig när sista dagen är med varandra. Och jag ville bara dela med mig av den här historien idag för att säga att det finns ljus även i de mörkaste tiderna, när jag bara såg mörker. Fortsätt lev på, fortsätt lev för dem som ni har förlorat. För det enda de hade velat är att se er göra gott. Om du håller på med idrott, fortsätt med din idrott. Hade din mamma, pappa eller bror velat att du ska fortsätta plugga, gör någonting av skolan, fortsätt plugga. Tillsammans, vi gör det för dem alla vi har förlorat tillsammans. Och jag lovar dem, titta ner från ovan, och de är jätteglada för att ni fortsätter kämpa. Och jag vill bara säga, kämpa, kämpa på, för att det finns ett ljus där ute. Och jag har hittat mitt ljus idag efter många år. Och jag känner bara, jag vill bara dela med mig av den här historien för er, för att visa att ingen är ensamma. Och ifall det är något, så får ni jättegärna höra av er till mig på min Instagram. Jag vill skicka meddelanden där om det är några funderingar ni har eller något stöd ni behöver. Och alla är välkomna där. Och ifall ni ser mig ute, har någon fråga eller behöver tips eller råd, kom bara fram. Det, jag hjälper mer än gärna till. Och jag vill bara säga, vi gör det här tillsammans allihopa. Och jag vill säga tack för er som tog er tiden att titta. Och jag hoppas ni har lite förståelse då, kanske varför mamma inte syns på mina videos. Hon hade säkert mer än gärna velat göra det. Och jag vet hon är jätteglad att jag gör de här videosarna idag. Och jag vet att hon till och med säkert tittar på den här videon från ovan. Och jag vill bara säga, jag älskar dig och saknar dig jättemycket. Så att, ja, det här var historien om min mamma. Och jag vill bara avsluta det här med att hjälpa varandra. Sträck ut din hand för den som behöver. Och inte ens bara för den som behöver, sträck ut din hand. För att vissa kanske inte vågar säga någonting, men om de får en utsträckt hand, så jag lovar det, det är många som kommer ta den där, även om de inte säger någonting. Och jag var en av dem. Jag ville inte be om hjälp, men när hjälpen kom, när min pappa väl lyssnade, så uppskattade jag det mer än något annat. Och jag vet att det här kanske också för många var en ny sida att se av mig, men jag har lovat mig själv att hålla det så ärligt som det går. Och jag är inte den glada som skriker och hoppar och inte dansar, men ni förstår vad jag menar varje dag. Det finns sådana här dagar också. Och jag vill bara hålla det ärligt. Jag hoppas ni uppskattar det. Och tills nästa gång, hörni, må bäst. Och ta hand om varandra.